Mick på. Kör. Kan vi köra? Ja. All right, gott folk. Välkommen till en video. Idag står vi, jag vet inte vart vi är. Vi är i Frihamnen. Vi tankar bilen just nu. Vi ska till Göteborg. Och jag vet inte, alltså, det känns fett spontant där. För jag vet inte riktigt vad vi ska göra där. Det är då bakom kameran. Här är vår chaufför. Och vi har även med oss Daniel. Yo, yo, yo. Och den här grabben. Jag tycker ni alla ska gå in och kolla på hans video han har gjort till så här en tryout till RMM. Han har gjort en tryout till RMM, att de söker så här filmer och så vidare. Jag länkar hans klipp down below. Kolla in det. Det är tumme upp, det är tumme upp. Men det är lite spontant att vi då till Göteborg. Jag ska vara där två nätter. Vi har jävligt mycket packningar. Vi kan kolla här. Vi har jättemycket grejer här och hela båtluckan är fylld av Teletor med sin stationära dator och sitt DJ-set och grejer. Jag vet inte varför han gjorde det. Men mycket frågetecken vad jag ska göra i Göteborg, men jag tror jag ska träffa typ Johan, Matte. Jag vet inte, käka burgare och ha kul liksom. Nu rullar vi till Göteborg, eller vad säger du? Det gör vi. Ding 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 ding. Va, alltså hur kör han? What the fuck? Vem det? Grabbar, vart är vi? Vi är i Linköping. Yes. Vad ska vi ha här? Ska du jobba till där? Ja, jag ska jobba. De ringde in mig från Linköping som är ja. Min bror kör på Biltema i Stockholm då, men nu är vi här. Ska vi köpa en liten jultomte till er? Vilken månad är det? Oktober. Oktober? Ja. Aha. Trodde det var december, alltså jag var lite såhär, ja. Get from Graham, say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my homie, shout out to that one dude. Vad blir det? 9-pack nuggets alltså. 9-pack nuggets. Okej, nu ska jag göra en klassisk Samuel, vad vi gör här. Tar vi sån här, bara sån här. Men jag vill inte ha någon meny, hur är det då? All right, nu har jag köpt min mat. Jag är egentligen lite hungrig. Men vad säger man? Eat big, get big skulle jag säga. Ska man säga. Nej, eat big, get big. Eat vadå? Eat big, get big. Aha. Rich piano. Nej, men det blir 20-pack nuggets som vanligt och så ska vi cheddar på allihopa. Ni som sett min nugget-video, ni vet ju att det är här typ den där jag gillar. Så kvittot slänger vi på Tedar. Ja, alltid med oss. Så käkar vi, ha det bra. Åh fy fan vad lökigt. Mickan boys! Nej! Vadå fett, vadå sums? Tänk om du hade luft in där i filen där Tedar. Åh fy fan vad pinsamt. Vi är framme. Ja, vi får inte filma här. Vi får inte filma här. Nej, så. Vem fan är som oss? Filmar ändå. Ja, verkligen. Vad gör vi än? Vad gör vi än? Så här, jag har ingen aning. Varför åkte vi hit? Alltså, det är så här. Fan. Det blir trevligt. Jag vet inte fan. Det blir trevligt. Roligt. Det blir kul. Får jag en fråga. Vad har du i den där stora väskan? Tios fucking högtalare. Han har med sig ett piano. Ja, dator. Han har med sig ett dator. Vad gör du, Tio? Jag går så här med massa grejer också. Så jag har inte lite grejer heller. Kom med din väska. Det där är en vanlig väska. Det här är en vanlig väska. Här. Kolla här. Oj, helvete. Den är så jävla stor. Det är stor. Ja. Vi ska rave lite på hotellet tänkte vi. Vad ska vi? Nu kan vi skrika lite. Vänta, vart är 16? Åh fy fan, vad snabbt det går. Ej, det är fan 4 beds ju, hallå. Det är fan nice. Ska inte vi bara 3? Ja, men det här ja. Ja, men det här är trevligt. Det är trevligt. Oh my god, det är asnice ju. Ja, det är jävla bra bit ner där. Det här kan vi leva med alltså. Kan man toppa ut här? Eller så här öppna med det? Ja, självmors här. Va? Varför kan nej, fan! Man kan inte... Det är skitlökigt! Fy fan vad lökigt det kommer bli! Helvete! Ja, kommer bli en nice utsikt. Det här är då Liseberg för som inte hänger med i banan. Jag hatar man som har kort för att ha lampa. Det är så jävla taskigt eller? Nej, vad fan. Nej, alltså. Okej, men vi ska slagga här. Jag vill komma in här, jag undrar vad som tyst, är här. Tyst, tyst. Okej, jag vet inte om jag filmade en så här tår, men så här ser det ut. Nu har vi gjort en soffa där istället, så min säng försvann. Tedar, vet inte riktigt, han ska köra Dreamhack istället för att ha kul. Music edition. Och så här ser det ut då, ut ditåt. Och nu tänkte jag och Daniel gå till, här ska visa. Ser ni här då? Det där är en pool.
Och där kan man bada, vi tänkte gå och kolla hur det ser ut där. Så dit ska vi nu, och outfiten ser ut såhär. Jävlar vad liten spegel man har, man ville kunna se det såhär. Man brukar alltid ha en såhär nice vid hallen liksom. Där ser jag ut. Nu rullar vi ut och kollar vad hotellet har erbjudit. Nu har vi gjort fel för typ 7:e gången, men nu är vi på rätta våningen. Vilken våning är 20 va? Ja, yes. Nu ska vi bada. Kan du få ner? All right, vi är då inne på gymmet här, ja. Och yes. Där ser det ut. Nej, de har ju ändå vikter, alltså. Man kan ändå köra. What bee makes milk? Oh, bee. Det är bee. Nej, geting alltså. Så här. Säger det tredje gången, sen säger jag svaret. What bee makes milk? Ah. Nej, jag fattar tyvärr inte. Kan du översätta den? Poopy. Nej, fan, så här du får den. Ja, men fan Ronna, han kommer få bök idag. Jävla skit. Jävla grabbar. Fan, jag fick med det där. Välkommen till Göteborg, Sampe. Tack. Tack. Vi har vandrat typ så här 40 min och det är fullt typ. Det är 40 plusser som sitter och bärsar inne alltså. Vi kollar på dem. Jag vill inte dra till... Nej! Jag kommer inte åka till Öckerö! Hur fan ska du hälsa med? Taxi sen! Kom igen hörni, tagga, tagga! Häng med! Anton, vi tar taxi tillbaka, kom! Jag är taxi! Nej, jag hänger inte med. Alltså, jag måste hem och redigera. Jag har ett jobb. Fan, Sampe skulle ha haft med en kamera. Han är skitpackad alltså. Nej, jag känner inget än. Träffar ni Mos eller? All right. Dagtåget folk, vi står och väntar vid någon station här. Vi ska till Johan El Chili och filma lite videos. De videorna kommer ni se på YouTube om typ några dagar, så det är skitnice. Vi missade spårvagnen med typ så här 10 sekunder, så nu får vi vänta 11 minuter på nästa. Men vi sitter på någon bänk och chillar, och jag vet inte, det är typ inte så nice väder då. Eller vad säger du? Nej, det är inte nice. Fick ni sitt plats? Yes. Fan, du åkte förbi några grabbar i en bil här precis och bara genom rutan och bara filmade. Bickan. Fick inte en film. Nu har vi gått av tåget, eller vad fan är det? För banan, ser man så? Spårvagnen. Ja, spårvagnen. Fan, jag kan inte de här namnen alltså. Vi ska till Johan nu, vi vet inte om det är dit eller dit eller dit eller dit. Men någonstans är det. Jag har en adress som jag ska kolla upp här. Så vi ser om det är rätt helt enkelt. Så vi rullar någonstans, så vi ser vart det kommer snart. Okej, vi är ute för Johan, han bor här. Så gå hit och knacka på honom, okej, vi ska, du vet det där fönstret där alla går på och knackar igenom typ på det där Bjans. Det kända mattefönstret. Ja, det kända mattefönstret. Vi ska gå och knacka där. Så jag vet inte, vart är det någonstans? Är det på andra sidan? Det är det här sidan, höger sidan. Jag tror det är det alltså, jag är inte säker. Vi får spekulera. Ja, det är här alltså, 100%. Här är det, eller? Det är det. Så här då, fan, vi klippar in här. Tjena boys. Tjena kringen, jag tror vi var fel. Varför? Jag vet inte, men vi ville klippa in om fönstret. Häng med. Häng med ner till mitt rum här. Vi går ner i grottan här som... Här har vi lite lampor. Lite tv. Nå, det ser lite... Svettigt, hej. Vad väger du? 93 med backpacken. Men jag har ingenting heller. Ja, nej. Absolut 92. Jag har beställt den, men det tar ju typ ett halvår. Ja, jag vet. Vad har du att säga då? Vad jag har att säga? Tycker du själv att du förtjänar det? Ja, nej. Nej, jag tycker inte jag heller. Nej. Men vi går vidare. Mm. Vi tar en titt här på min dator. Så här är min dator helt enkelt. Man kan sätta på lite musik. Ja, jag kan inte göra det nu för jag har inga högtalare i. Men man kan sätta på det. Sen har vi mitt rum här. Så mycket man att säga om det. Där då Eriksson ska ha väldigt tålig mobil och vi... Alexander, fuck. Nej. Så, kommer ni in på Netflix? Så jag brukar gå in på Yes här och kolla på filmer med mina nya tjejer. Jag brukar alltid kolla 30 minuter på filmen innan jag börjar ta steget, om man säger så.
Vad är stegen kan man säga så? Du menar typ hålla hand eller? Ja, alltså hålla hand, alltså då tar jag liksom första steget och hålla handen. Mm. Så håller jag en halvtimme efter det då? En halvtimme efter det, alltså jag pausar ju filmen efter 30 minuter. Mm. Och så håller jag handen. Mm. Och sen men så ser man. Du kör på skräckisar va? Så det blir lite såhär. Ja, ibland, alltså det är inte jag som väljer dem men det är tjejerna. Ah. Så när de tar dem så såhär blir jag rädd och så bara, ah Johan, hjälp mig. Ja. Ah. Så det är det. Det här är inte så jävla bra byggt för det här bordet om man säger så, det slår i här. Men, det är jävligt nice att ha i alla fall. Oh. Han blir rädd. What the fuck? Han blir rädd. Nej, vi får gå ut, vi tar på. Hallå gubba! Tjena! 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 Tjena kingen! Tjena! Samples vlogg, säg till vloggen. Tjena! Hej! Hallå vloggen! Tjena! Hallå! Ey, vad god det? Servos Joel. De går bara hem till Joel. Men vi såg din story och så trodde vi du var här. Nej, nej vi såg han. Vi har sett hans story. En annan story. Jag har inte lagt till. Vem fan var du? Make-up story. Ja, okej. Så vi tänkte att du var här. Så du bara säger hej. Ja, men det är roligt. Men vad är det här för tröja? Fet tröja. Det är Supreme. Ooh. Men ni var det så bra. Är du gubba? Är du gubba? Är det här? Var med på min snap. Åh, fan vad gött. Länga byckarna. Halmstig. Och då vill jag hemma hos Johan och så här kan det se ut ibland. Länga byckar! Kingen, vad händer? Yes, vi väntar på... Elvan som ska till... Nordstan. Brunnsparken. Jaha, ska vi gå därifrån här? Eller är det, typ, det är typ samma sak? Ja, alltså det är så här 20 meter typ. Okay. Vi ska till Nordstan nu och ha typ fan meeting. Och så ska vi dra en knäppa. Vi går inte till en knäppa. Ja, fixar ja, det. Men det, jag kör det. Vi, ja, det kör vi. Och så ska vi bara skrika Alpsig. Vi ska ha årets största. Och sen ska vi ha fan meeting också på Nordstan. I Nordstan, ingen aning. Och här ska vi på. Vi ska på nu. Och nu drar vi dit. Häng med. Vi ska gå nu och vi är lite senare, vi ska ha 17.00. Klockan är 17.08 nu och folk väntar, min brorsa där med några kompisar. De bara, det är folk som fan och väntar där och vi kan inte komma sent. Vi får med, vi drar in. Ja, samplevlogga. Grejen är så här. Målet är att bli utslängda därifrån. Vi ska komma någon vakt och bara slänga ut oss. Det är det som är målet så här. Det har blivit innan, vi har blivit utslängda innan på det här. Jag har blivit. Vi går in. Hej, jag chillar inte. Ja, det är, men jag är kameraman. Jag är inte chillig. Nu drar vi in och kaosar lite. Ja. Okej, så vi har träffat några, de första här. Nu ska vi dra in här och tydligen så var det jävligt många här borta vid Volt. Eller vad var det? Ja, häng med oss. Vi ska göra en liten rolig grej. Jag hälsar upp till David. Kingeru. Nu måste vi hänga med här. Tack så jättemycket. Nej, vi måste. Hallå, alla måste. Och vi ska bara samla en fet klump alltså. Vi ska samla folk. Kingen, jag fick väl lite cookies. Jag har gått här. Alltså du ser mig som ett fan. Nej. Loco. Ey, nice. Okej, vi måste fan ställa oss. Vänta, jag ska bara snabba. Ja, ey, jag får också göra det. Vänta då. Men hallå, vi måste vara lite mer. Nej, men det är bra, tack som fan. Jag tar kort med dig. Ja. Min dotter. Min dotter. Oj. Jag måste vara för lång för alla. Jag måste vara för alla. Ja, men det är bra. Vem tar bilden? Den här bilden är till min dotter Celine. Hälsa. Ja, Celine. Vi hälsar till Celine så gott. Jättebra. Mm. Tack så hemskt mycket. Inga problem. Tacka. Kan vi göra en shoutout till min kompis? En shoutout till din kompis? Ja. På Instagram. F1 Malte. Malte Blomqvist heter han, är fett grym. F1 Malte. Är det måste han bidra? Ja, visst. Där. Hej. Hej. Nej, det kommer. Jo. Ja, men det är nice. Vi skulle ja, men de kommer ju. Du kan inte ta emot det, det är fan sällan. Ja, det är fan sällan alltså. Det är sällan. Vi delar lite Hellcase pengar. Okej, Sampe, vad ska vi göra? Vi tänkte gå in på en butik så här bara, alla ihop här bara, skitmånga bara, ja, samtidigt. Alla bara in på den butiken. Ja. Ja, men alltså jag tror fan inte vi får det. Nej, men vi bara kör. Gamlor. Vad är det? Vi ska till Hemköp. Det är jättelikt. Ja, vad det där nere eller? Så bara. Jävlar, vi är fett mycket folk här, det är helt sjukt alltså, det är helt sjukt. Ja. Jo. Fler där också. Vad händer? Det kommer att åka på.
Bra, bra, bra. Skottsäker västas. Sportadress. Aj, aj, aj. Aj, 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 aj. Abo, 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 abo. Oh my god. Okej, vi har Nocco Cassi, så vad brukar man göra? Jo, det brukar man göra så här. Alpstig, hej Melvin. Men nice, det laggar ju. Jag vet, jag märker det. Hallå. Hej Melvin. Ja, vad händer nu? Vad, jag vet inte, vi har ska ni typ hem och gamea eller? Nej man, vi ska träffa de här legenderna. Oj! Hej! Oj! Oj ja. Det här kan jag sluta gilla, kan jag säga. Det blir tuttar va? Det blir tuttar då. Yes. Det blir vlogg på det, det blir vlogg på det. Det blir vlogg på det, ja. Ja, det blir det. Ja, det hänta, blir det. Hej alla mina lärare om ni kollar på mig. Jag, vi ser jävla duktig i skolan, vi säger det. En hälsning till Håkan då. Men Håkan går inte, jobbar inte kvar. Men typ, Nej, Sobaya. Sobaya, ja men... Ja, Jeff JK liksom. Nej men alltså, det går bra i skolan. Alltså. Jag dammade med mig ett A i, vet du, programmering. Va? Ding. Jag gjorde det faktiskt, på riktigt. Han kom fram och ville att jag skulle knäppa Nocco. Och det är självklart att jag ställer upp på det. Alpstig! Right, så nu gymmar vi och vad är klockan? Klockan är 19, alltså halv åtta. Mm. Anton, är du bästa outfiten för gymmet? Jeans, morgonskärp, CKs. Ja. Ja, ingen tröja, den ligger där. Get min skärm på min, ja ni ser inte, men själva vriden, den här. Vriden. Vad säger du? Vriden. Ja, den här skärmen, jag ser ingenting, den blir bara helt svart. Jag vet inte vad som hänt, det är någon inställning på kameran, jag vet inte. Hur vi ska lösa det, men vi filmar ändå. Och vi ska gymma lite, köra lite bröst. Och sen får vi se vad vi gör ikväll efter det här. I don't know, no plans. Kingen, vad händer? Vi sitter här, vi är här och städar lite, chillar lite. Nej, vi chillar inte alls, vi har fucking bråttom för... Ja, vi har bråttom? Vi måste checka ut, alltså, när som helst. Så att vi måste röja undan, bara dra med oss grejerna och dra härifrån. Vi skiter i liksom. Alltså, nu har vi städat. Ja, vi vet typ så här, inte allt men väldigt väldigt mycket. Ni ska sätta vårt rum så gott det var det. Alltså det här är det kaosigaste rummet jag någonsin har varit med om. Alltså jag fattar inte egentligen alltså för alltså det är det här. Det är helt sjukt. Vi ska dra nu alltså. Det är min. Jag hade också en sladd med mig. Alltså Tero tog med sin dator och vi satt och, liksom här satt de och typ gjorde musik och vi jag fattar inte och det är Donken och det var Noccos, godis, kallingar, parfymer, strumpor, skit överallt. Alltså det här rummet är definitionen av lök. Jag vet inte fan. Jag tror inte det kunde bli värre alltså, helt ärligt. Nej, perfekt. Vad luktar det inne? Vad skulle du säga liksom? Alltså jag kan säga att det luktar avföring alltså. Utan den där jävla AC skulle vi varit helt jävla avföring alltså. Det här är lite mystiskt för den här dörren är låst. Och vi vill jättegärna veta vad som är här inne, så om någon som jobbar på Gothia Towers ser den här videon får ni jättegärna kommentera vad som är i det här rummet. Hallå, är det lite såhär te och grej? Tack för Noccon du som gav mig den och Caribbean och tack till dig som gav, vet du, gav Fantan och lite annat smöttegött. Ja,